För man ska inte avsluta sådana starka mediciner själv liksom. Vad tänker du? Det har ju varit sådana här utsättningssymptom. Jag hade ju ingen aning om det liksom. Jo, fast du har gått på 2 milligram. Jo, men ändå. Man får inte allvarliga problem då. Nej, okej. Men jag är ju väldigt känslig liksom. Ja, Jag vet inte vad det är, men jag kan inte gå runt och må så här. Nej. Alltså jag sluddrar, jag har ramlat liksom så här 10 gånger de senaste 3 dygnen. Jag skulle inte, i så fall inte utsättningssymptom, utan mer långdragen abstinens av från alkoholen. Fast det där är ju också dåligt tycker jag, för det är det ju inte. Jag har varit nykter i perioder hemma, inte fan jag legat så här då liksom. Nej, det är ingen som har sagt Nej, det är ju någon lappsjuka tror jag. Ja, det tror jag också. För jag är ju känslig och jag har inte haft det, hemma har jag liksom... Det är ju bara att vi löser det så att du... Nej, men det är lugnt, för då kommer det användas emot mig så här. Eller typ att ni säger att jag har något sug på alkohol eller abstinens efter alkohol. Men fast jag är inte sur, fast så är det inte, förstår du? Varför kan inte du bara... Alltså snälla, jag är inte sån. Jag är på begalen för att den här ön är så jävla isolerande och jobbig och folk mår dåligt och det är freaks överallt, förstår du? Det är ingen som förstår att det är en konstig situation. Jo, det är absolut. Nej, men säg inte att, att jag har någon alkoholabstinens, det är sjukt. Så här säger jag, om det är någon abstinens... Hur fan skulle det kunna vara det? Jag behöver inte ta någonting skit, för nu blir det så här igen att ni kallar mig massa saker som inte stämmer, förstår ni? Jag fattar att jag har problem, jag fattar att jag själv medicinerat för mycket, jag fattar det. Jag fattar att jag har flytt och levt destruktivt. Jag vill att det ska bli bättre, men det blir liksom så här, sätt inte mig i några fack nu när jag står här och liksom mår dåligt. Jag mår jättedåligt just nu. Vi behöver inte sätta dig i något. Nej, fast det gör ni, för jag mår ju skitdåligt just nu. Det är så oprofessionellt av dig, Mattias. Det var du som slutade, det var du som spolade. Ja, absolut, för att jag blev förbannad på dig, för att du är så jävla okänslig tycker jag. För mig är det svårt att få kontakt med dig liksom ibland. Och du kan, jag vet inte, sen behöver det inte vara så såklart, men du uppfattar så för mig i alla fall. Jag hör det. Ja, jag hör det. Och nu är du jätteglad för att du får den här reaktionen av mig också. För att jag är den som är ledsen. Jag vill inte prata med någon när jag är ledsen. Ja, jag går till.